Stanley Cup Finalen är äntligen här. Personligen är det min favorittid av hela säsongen. Jag har alltid älskat Stanley Cup finaler. Jag har inte sett mitt Toronto Maple Leafs i finalen än. Men det kommer att hända i framtiden. Som helst. Så Edmonton Oilers ska spela mot Florida Panthers i Stanley Cup-finalen. Match 1 är på Sunrise, Florida, Amaranth Bank Arena klockan 20 på den lördagen 8 juni. Okej? Så, låt oss förhandsgranska den här serien. Så först ska vi titta på hur båda lagar fått här. Första, Edmonton Oilers. 11 oktober till 9 november. De hade 1 seger och 10 förluster i första 11 matcher. 12 november, Jay Woodcroft, adjö. Sen, 21 december, min födelsedag till 6 februari, de hade en 16 match vinst serie, winning streak. 5 april, Oilers tar plats i slutspelet. Första omgången, de vinner mot Los Angeles Kings i 5 matcher. Andra omgången, de vinner mot Vancouver Canucks i 7. Och sen, i tredje omgången, de vinner mot Dallas Stars i 6. Florida Panthers. 28 mars. Panthers tar plats i slutspelet. Första omgången, de vinner mot Tampa Bay i 5 matcher. Andra omgången, de vinner mot Boston. Yes! Jag är Leafs-fan. Så tack Florida. I 6 matcher. Och i tredje omgången, de vunnit mot Rangers i 6 matcher. Nu ska vi jämföra ordinarie säsongen rekordet. Edmonton Oilers. 45 seger, 29 förluster i reglering och 6 extra tid förluster. 104 poäng. Florida Panthers. 52 seger, 24 förluster i reglering och 6 extra tid förluster med 110 poäng. Sista gången Edmonton Oilers vunnit en Stanley Cup var 1909. De vunnit mot Boston Bruins. Yes! Tack Edmonton. I 5 matcher. Och Florida Panthers har inte vunnit en Stanley Cup. Aldrig. Nu ska vi jämföra målvaktsstatistik. Börja med Stuart Skinner. 16 matchspelare. 11 seger. 5 förluster. Målmått genomsnitt av 2.50 och en räddningsprocent av 897. Men han är i finalen så vi får se hur de gör det. Calvin Pickard. 2 matchspelare. 1 seger, 1 förlust.
7.21 mål mot genomsnitt. 9.15 räddningsprocent. Sergej Bobrovsky. 17 matchspelare. 12 seger. 5 förluster. Mål mot genomsnitt av 2.20 och en räddningsprocent av 9.08. Så, jag ska göra en prediction här. Och det kommer bli Edmonton Oilers i 6 matcher mot Florida Panthers. Och de ska vinna Stanley Cupen på hemisen. Och ha folket blir galen. Edmonton fans, jag kommer heja på Oilers med dig. Från en Toronto Maple Leafs fan, jag kommer heja med er för Oilers. Låt oss vinna det i Kanada på hemmis. Jag ska göra en recension av varje match i finalen. Hur långt det går. Så om du är en Edmonton Oilers fan eller Florida Panthers fan och du vill se det, vänligen prenumerera på min kanal. Go Oilers go!